Oh baby. Det står oh baby på mina glasögon och därför jag tänkte jag skulle inleda videon så. Välkomna allesammans till en ny video, jag hoppas att ni mår superbra idag. Jag är mycket redo och mycket taggad på att göra dagens video, för att idag är det en ny challenge. Jag ska nämligen försöka äta bara mat som är guld. Ja, den är gjord av guld. 24 timmar. Klockan är, oj nej, min klocka går fel, den är 22, jag har inte ställt om min klocka. Jo, klockan är frukost, eller ja, det är ganska sent. Ja, klockan är 20 över 10, för att jag har varit på gymmet och haft mig jättedåligt gympass, satt mest med mobilen. Men strunt samma, nu är det i alla fall dags för frukost och jag är jättehungrig. Jag har redan gjort frukosten och vad det blir är en smörgås av guld med pålägg av guld. Nej men gud, nu har glittret smält. Jag hade på guldglitter också. Jo, jag slog in den här smörgåsen i guldfolie genom att jag först limmade på den och sen så la jag på det här guldfoliet som jag köpte. Alltså det är ätbart guldfolie. Ni ska inte hålla på att äta massa annat guldfolie som finns att köpa där ute. Eller heter det guldfolie? 24 karat gold leaf transfer, så heter det. Det är gjort för att liksom, man ska dekorera tårtor eller cupcakes eller vad det nu är. Eller till exempel så kan man dekorera en smörgås som jag har gjort. Och på mackan så har jag Oatly utav guld, tänkte jag säga. Det är Oatly, alltså sån här Oatly på mackan som jag har blandat med guldfärg, ätbar guldfärg. Allting som jag använder idag som är gjort utav guld är ätbart. Ni får absolut inte hålla på och gå och köpa någon akrylfärg som är guld och blanda er mat, nej nej nej. Och sen så också haft på lite ätbart guldglitter. Och dryck till det här då? Jo, jag har blandat vatten med det här guldglittret. Det blev så himla tjusigt, så att här har vi dagens första mål. Ett stort glas vatten och en jättesorglig liten macka, men den är av guld. 24 karats guld. Vi sätter igång och smakar på det här guldvattnet nu då. Smaka bara vatten. Gött. Jag håller på att ta en thumbnail ifall ni undrar vad jag håller på med. Jo, nu ska vi se hur den här smakar. Det här var inte dåligt. Oj oj oj, vad lyxigt. Mm. Mm, det här var så himla gott. Den här videon startar starkt. Alltså jag tror på mig själv. Jag tror det här kommer gå jävligt bra idag. Mums, all right. Jag kommer äta upp min frukost nu. Och sen så ses vi lagom till lunch. Puss. Jag fattar inte. Fast jag körde ett så dåligt pass på gymmet i morse så somnade jag nu efter frukosten och har legat och sovit i 2,5 timmar. Jag är helt... Det blir ofta så när jag tränar att jag... Alltså jag blir så trött. Kan ju vara också för att jag åt en jättedålig frukost. Det var så lite. Nu däremot så har jag tänkt att det har blivit dags för lunch och nu ska vi äta lite mer. För här har jag köpt dumplings. Och de är ju då inte guldfärgade som ni ser. Men jag har ju min lilla guldfärg här. Så nu är tanken att jag ska ta mina små dumplings, lägga upp dem så här. Sen sätter vi igång och börjar måla dem. Jag la över dem i den här svarta igen. Och nu funderar jag på, undra om det går att måla gurkan. Ja, och så kanske vi tar lite guldglitter på salladen. Så, alltså gud, det här blir så bra. Och på mina små dumplings. Med sojan. Oh my god, det här ser så trevligt ut. Dagens lunch består alltså av 10 bitar gulddumplings, lite glittrig guldsallad och en guldig soja. Nej men alltså hörni, wow. Det här är så trevligt. Det här är jättefestligt. Oj. Nej men. Så gott! Lite guldglittriga morötter. Mm, bästa morötterna jag ätit. Det här är så himla trevligt. Vi borde öppna en liksom restaurang som bara serverar guldmat. Jag tror det hade funkat. Turisterna hade älskat det. Men herregud vad gott det här är. Mm. Mm. Tänk att bjuda hem någon på en guldmiddag. Alltså 3-rättersmiddag. Förrätt, varmrätt, efterrätt. Allting guld. Jag hoppas nu att det inte är farligt att få i sig för mycket guld på en dag. Gud, tänk vilket lyxproblem. Kom in till vårdcentralen. Jag äter för mycket guld idag.
guld. Jag fortsätter att avnjuta min guldlunch. Och sen ska jag ut med bossingarna. Och sen tror jag att jag ska fortsätta sova och vila i soffan. Jag har en jätteskön dag. Hela den här helgen har jag tänkt att jag bara ska ligga hemma i soffan och chilla. Anders är faktiskt själv i stugan och målar om. Jag hade ett mental breakdown i veckan. Jag var ute och käkade middag med Sabina och Ida Varg. Och jag hade ett mental breakdown och var tvungen att lämna. Så jag och Anders beslutade oss för att så här, den här helgen så ska jag bara vara hemma. Ta det lugnt. Inte göra någonting. Gå som med hundarna. Sova. Inte jobba. Äta guldmat. Och Anders åker själv till stugan. Han ska vara där med en kompis och måla. Så de kommer att vara jättetrevliga där ute. Ja, så att jag har verkligen inga planer idag. Mer än att ja, äta min guldiga mat. Okej, vi ses till middag. Jag tror jag verkligen behövde den här, jag behöver den här helgen bara hemma och ligga i soffan. Det är så himla sällan när jag gör det, liksom dagen när jag bara ligger här. Och läser och kollar på film och serier och YouTube och Instagram och liksom bara gosigt. Men nu börjar alldeles strax bli dags för middag. Ja, kolla. Nu fick jag en notis härifrån. Det syns inte. Det är en notis från Uber Eats. Klockan är 16.35 tror jag. Ja, 16.35. Och jag har faktiskt beställt en hamburgare. Som jag har tänkt att jag ska klä in i guld. För att jag såg den här bilden på när jag, jag googlade guld. Gold food. Och då hittade jag den där bilden. Jag bara, wow, jag vill äta en guld hamburgare. Så nu har jag köpt en McVegan som jag ska slå in i guld. Nu är han här. Okej, hur gör vi det här enklast? Jag har ju tänkt att jag ska slå in både brödet. Vi kommer nog få ta isär den här. Brödet ska ju vara guldigt och själva början. Vid närmare eftertanke så tror jag faktiskt att brödet blir bäst om jag målar det. Med min lilla guldfärg här, precis som jag gjorde med mina tidigare dumplings. För att annars så känner jag den här guldfoliet, det kommer liksom spricka. Jag gjorde ju det i morse med mackan och det blev inte sådär jättebra. Nej, gud vad det här var svårt. Nu kommer Anders. Oj, hjälp, men gud. Hej! Hej! Kom, jag håller på att bygga en guldburgare. Men gud vad snygg den var. Ja. Har det gått bra, ja? Jag filmar. Nej. Det här är den sjukaste burgaren jag har sett. Ser ni? Brödet är guld. Det lägger guldglitter på burgaren. Och själva burgaren är klädd i 24 karats guld. Och så ser ni att jag har droppat lite guldfärg där för att det skulle se ut som gulddressing. Wow, wow, wow. Nu hoppas jag att det här kommer smaka lika gott som det ser ut att vara. Det här glittret på är lite jobbigt för det känns som att det är sand på hamburgaren. Mm. Vad gott. Ja. Det är guld. Det smakar ingenting. Mm. Men tänk dig, det är 24 karats guld. Det känns lyxigt. Jag ska fortsätta käka upp min hamburgare. Men vet ni vad vi ska festa loss på resten av kvällen då? 1 kilo guldgodis. Loves. Det här är, alltså de här har vi ätit ända sedan igår. De är jättehårda. Och vet ni, sen så tänker jag faktiskt bara gå och lägga mig. För att klockan är 7, strax efter 7 och jag är redan så trött att jag skulle kunna somna nu. Så jag tänker faktiskt göra så att jag avslutar den här videon nu. Jag checkar upp min middag och sen så kommer vi festa loss på våra härliga guldgodisar resten av kvällen. Så gör vi så att vi ses igen på onsdag eller torsdag. Sköt om er tills dess och tack så mycket för att ni kollade idag. Puss, puss, puss.